Mitt namn är Pia Lindeskog. Jag är utredare och sakkunnig på Folkhälsomyndigheten och jag jobbar med frågor som rör mat och fysisk aktivitet. Mat är ju grundläggande för alla. Det är något som berör alla människor, faktiskt redan från fosterstadiet ända till sista andetaget. Och det är grundläggande för vår hälsa, men idag är det ju så att vår konsumtion av mat också har lett till att det är de främsta orsakerna till sjukdomsbördan och förlorade friska levnadsår i Sverige. Matrelaterad ohälsa som övervikt och fetma till exempel är också riskfaktorer för sjukdomar som hjärt-kärlsjukdom, diabetes typ 2 och cancer, flera cancerformer. Och årligen dör fler än 20 000 personer till följd av det de ätit. Men hur kan det bli så? Varför äter vi på det sättet? Ofta pratar vi om matvanor. Och det är ju sant att vi har många vanor kring mat. Men allt vi äter beror inte bara på de vanor som vi har kanske fått från det att vi var små. Ibland är det ju så att vi väljer mat i en situation där det kanske inte vanan spelar så stor roll. Utan då kanske det är bättre att prata om att vi konsumerar mat. Konsumtionen av maten ändras ständigt. Det är bara att titta på hur det har sett ut de senaste 30-40 åren. Det handlar om vad vi äter och hur mycket vi äter, men också om var och när. Och det är så, om man tittar på en statistik vi har, att idag har vi mer mat tillgängligt för oss per person än vi har haft tidigare. Förändringarna av vår konsumtion, vad vi äter, det beror till stor del faktiskt på faktorer utanför individen. Självklart, som individ så har jag och alla andra individer ett ansvar för vad vi äter, om vi nu pratar om vuxna förstås. Men det vi väljer att äta, det påverkas av många faktorer utanför oss, i den miljö vi lever. Och det här illustreras väldigt bra av utvecklingen av övervikt och fetma. Det är så att övervikt och fetma, den beror på olika faktorer, men matkonsumtionen är det viktigaste. Sedan 1980 fram till idag så har andelen av befolkningen som har fetma mer än tredubblats. Vi ser att utvecklingen av övervikt och fetma både bland barn och vuxna ökar hela tiden. Och vi kommer på sikt att ha en väldigt stor andel av befolkningen som har övervikt eller fetma. Men redan idag är det så att majoritet av den vuxna befolkningen har övervikt eller fetma. Och den här utvecklingen, den beror ju inte bara på individer, vad individer gör, utan den beror på individers förutsättningar. Jag sa att det ökar över tid, men vi ser också att det ökar med ålder. Så att från de yngsta till de äldsta som vi har statistik på, så ser vi att andelen som har övervikt eller fetma ökar. Men det som är väldigt alarmerande idag, det är att redan ganska små barn och unga har en hög andel övervikt och fetma. Och deras förutsättningar för att få normalvikt är inte lika goda som det var för 30-40 år sedan. Men den här utvecklingen beror inte enbart på alla individers matvanor och vad man kan och vill, utan det beror till stor del på den miljö som vi lever i. Och vår konsumtion påverkas naturligtvis av vad som finns tillgängligt, vad som produceras och vad som importeras. Det påverkas av vad vi exponeras för, alltså vad vi kan hitta mat i våra butiker, restauranger. Det handlar om maten är ekonomisk, är tillgänglig, vilket pris vi har på maten, marknadsföring och så vidare. Men det påverkas också av olika sociokulturella faktorer, normer, traditioner, kultur. Men även annat påverkar naturligtvis vilken politik som förs och så som kan påverka detta. Så att det vi äter, det vi stoppar i munnen, det är inte bara ett resultat av vad jag som individ gör, utan också samspel med den miljö jag lever i. Och då pratar vi om den fysiska och sociala miljön, den fysiska och sociala matmiljön vi lever i. Och idag så exponeras vi för mat och dryck i många olika situationer. Och livsmedel, det finns inte bara i matbutiker och på restauranger, utan även i många andra sammanhang. Om man går och ska handla byggvaror till exempel, när man kommer till kassan så finns det
livsmedel, oftast godis. Om man går till möbelvaruhus så finns även där kanske restauranger och kaféer. Så överallt exponeras vi. Och det är, vi har automater, vi har olika servicebutiker och liknande. Och många av de här har dessutom öppet dygnet runt. Vi har lätt, idag ganska lätt för att beställa mat. Och vi kan åka och hämta mat och vi kan få den levererad. Och som sagt, det här kanske ibland kan hända dygnet runt. Så vi exponeras för livsmedel och mat i många situationer. Det finns forskning som visar att om vi har en närhet till energität mat, och energität mat kan ju vara som snacks till exempel, godis och liknande, som dessutom inte är särskilt näringsrik, så ökar konsumtionen av de här livsmedlen. Det som är positivt är att man också kan göra det motsatta, det vill säga att man kan exponeras för väldigt bra livsmedel, så kan man också öka den konsumtionen. Forskningen visar också att det finns ett samband mellan om vi exponeras för den här typen av produkter, energitäta produkter till exempel, och ohälsa. Och vi vet också från forskningen att exponeringen i butik, alltså hur man frontar olika typer av livsmedel, också påverkar vad vi väljer. Det som också blir allt tydligare från forskningen, det är ju att närheten till försäljningsställen, närhet till butik, närhet till restauranger, snabbmatrestauranger och liknande, och även antalet sådana ställen i närheten där man är, påverkar vårt beteende, vårt köpbeteende och vår konsumtion. Och där så har man också visat i några studier att närhet till till exempel snabbmatsrestauranger ökar risken för övervikt, högt blodtryck, förekomst av diabetes typ 2 och liknande, och även hjärt-kärlsjukdom. Ifrån New York finns det en väldigt intressant studie. Man har tittat på studenter och deras närhet till snabbmatsrestauranger. Där såg man ett tydligt samband just med övervikt och fetma. Vi vet också att vi påverkas av marknadsföring. Det kanske inte är så konstigt, och jag menar, det är inte så konstigt också att de som säljer olika typer av produkter marknadsför, därför att man vill naturligtvis marknadsföra sin produkt, men vi vet att vi påverkar konsumtionen. Och den här marknadsföringen, den finns ju på många olika ställen. Det finns i sociala medier, det finns i traditionella medier naturligtvis, men också i det offentliga rummet, på reklampelare, i kollektivtrafik och så vidare. Och då exponeras vi för mycket reklam och mat. Och mycket av den här reklamen är många gånger även livsmedel som kanske inte är det som vi behöver allra mest, utan kanske ofta är energitäta och relativt näringsfattiga livsmedel. Och vi vet också att barn är en särskilt utsatt grupp när det gäller marknadsföring av mat. Och de träffar också på marknadsföring väldigt mycket i sociala medier, genom spel och appar. Och i de sammanhangen så är det ju så att man också marknadsför produkter med hjälp av tecknade figurer, eller också kan det vara produktplacering i tv-program. Och det, även där är det ofta så att det som marknadsförs är i huvudsak energität och näringsfattiga livsmedel. Det finns en sammanställning som visar, en experimentell studie som visar att barn som exponerats för matreklam i tv i cirka 4 minuter har i snitt 60 kilokalorier högre intag direkt efter, jämfört med barn som exponerats för annan typ av reklam. Så att vi ser att det har en effekt, åtminstone en ganska omedelbar effekt. Om vi tittar lite på den sociala miljön som vi lever i, och där kan det ju handla väldigt mycket om olika typer av matkulturer. I Sverige kanske vi kan säga att vi har en matkultur, fast inom Sverige finns det väldigt många olika matkulturer som hänger ihop med geografiska förutsättningar, traditioner och så vidare. Men vi har ju också många invandrade matkulturer, och vi i Sverige är väldigt snabba på att ta upp inspel från andra matkulturer. Det handlar om sociala normer. Det handlar om trender, det handlar om religion till exempel och kultur överhuvudtaget. Och det här vet vi att det skiljer sig mellan länder, men som jag sa, även inom länder. Men det handlar ju också om kanske att
vad vi inte äter. Och i vissa kulturer finns det ju livsmedel som man inte äter. Men det finns ju också så att kan skilja sig mellan andra grupper. I Sverige kan man väl säga att keso är ju ett livsmedel som aldrig blivit en favorit för män. Så att vi ser att det är skillnad mellan olika grupper och de miljöer vi lever i. Sociala normer då i samhället i stort, men även i grupper påverkar hur mycket vad och hur mycket vi väljer att äta. Och det kan ju handla om att har man ju syn på att mat och måltider är viktiga, äter man tillsammans och vad är normalt? Och sociala normer är ju någonting som också kan påverkas genom marknadsföring. Nu för tiden så om man säger vad man ska äta på fredagskvällen så är det väl många som tänker fredagsmys. Och det är ju från början faktiskt någonting som har kommit via marknadsföring, reklam. Ett enkelt exempel på olika normer. Vi har ju också en hel del trender i samhället som påverkar vad man äter. Till exempel, de senaste åren har vi haft en ganska tydlig trend med att minska köttkonsumtionen och det är också någonting som slår igen och då påverkar det också på sikt vad som är sociala normer. Någonting som också har betydelse för vad vi äter, det är hur man ser på vilken identitet man har. Många använder sig av mat för sin identitet så att säga, uttrycka sin identitet. Ett väldigt enkelt och tydligt exempel är man vegetarian eller inte? Det här är också naturligtvis som påverkar den miljö omgivning man lever i, påverkar andra. Det vi ser från forskningen, det är också att det är skillnad mellan olika områden, olika geografiska områden i Sverige till exempel, men också att det är olika socioekonomiska områden. Och dels är det inte särskilt konstigt att man i Sveriges långa land kanske har lite olika typer av matmiljöer i norra Sverige jämfört med södra Sverige. Men vi ser ju också att det finns andra inslag i de här skillnaderna och det visar forskningen också ganska tydligt att till exempel så kan det vara så att utbud av reklam, marknadsföring skiljer sig mellan olika socioekonomiska områden och det finns också studier på i Sverige att man har en större exponering för reklam med energitäta och näringsfattiga livsmedel i områden som har lite lägre socioekonomisk status jämfört med ett område som har högre. Och ifrån internationell forskning så ser vi att det är ganska tydliga exempel på att man också riktar in reklam på olika socioekonomiska grupper. Avslutningsvis kan vi väl konstatera att många av de fysiska och sociala faktorer som vi har i vår matmiljö måste beaktas i samhällsplaneringen och går att påverka genom olika typer av insatser. Och då är det viktigt att vi försöker påverka den så att det blir en mer hälsosam riktning än vad vi idag har.